Men det välkomnar jag er till en ny vlogg. Välkomna till en ny vlogg. Det är just nu den 23 november och jag har officiellt inte vloggat på typ 3 månader. Ni kanske undrar varför, men jag har inte egentligen någon ursäkt. Det är väl mest bara en massa jobb som har satt stopp för det. Men nu är jag tillbaka och jag har massa spännande saker att visa. Bland annat den här lägenheten som vi har renoverat nu under några månader och börjar få klar. Men vi ska faktiskt lämna den för att vi ska utöka, vi ska göra tag sale större och vi ska hyra en annan anläggning. I väntan på att vi kan göra det här större. Så vi ska faktiskt flytta en timme norrut mot Lidköping. Och ni kommer få se den anläggningen snart. Men nu får ni följa med här i alla fall. Jag har alltså ett berg av disk att ta hand om. Livet utan diskmaskin. Love. Men hon är fin i alla fall. Då kanske ni undrar, men Gustav, skulle inte du ta över den här gården? Och jo, det skulle jag. Och det är fortfarande tanken, men i samband med att det går bra för företaget så får man inte vara feg och sluta investera. Så i samband med att det går bra så måste vi våga satsa vidare. Och ett sätt att satsa vidare är att satsa på en annan anläggning där vi har möjlighet att göra det vi vill och göra det företaget kräver. Och vi kommer fortfarande ha som plan att ta över det här, men det ligger lite längre fram i tiden. Och fram tills vi har möjlighet att köpa det här och möjlighet att bygga upp det här, så kommer vi fortsätta jobba vidare. Och för det blir väldigt mycket om man ska renovera, jobba, rida, tävla, fixa allting och hålla en bra kvalitet. Det är jättesvårt att hålla en bra kvalitet då. Och det är ändå det som måste komma som prio ett. Så under helgen nu så kommer ni få följa med oss när vi åker till den här nya anläggningen. Och ni kommer få ta en liten titt runt omkring och se hur det är. Så får vi se vad ni tycker om det. Men jag tror det kommer bli bra. Cause we don't know better. And I thought we'd be different. Yeah, we were onto some good shit. We keep dancing with the devil, but he doesn't have a back, no. Should be pulling away from the fire. Should go, but I don't even try. Gone in the deep end tonight. Tonight, tonight. I just wanna love ya. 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 Nu har vi varit och planerat lite och kollat lite och så vidare. Och ni får bara se bilder, för jag vill inte filma där för att det kändes lite ohövligt. Men vi är på väg hem och på den här anläggningen kommer vi ha inackorderade tävlingshästar. Och vi kommer ha utbildningshästar och tillrivningshästar. Och förhoppningsvis driva en framgångsrik verksamhet. Så vad säger Louise om det? Asbra.
Åh, så bra, vet du. Hon tar det som en dans. Ja, nej, men vi hörs för senare då. Nu är vi hemma och nu ska vi bara ta och göra i ordning stallet. Vi har varit där och kollat på anläggningen hela dagen och planerat. Vi har planerat hagar, vi har planerat med sommarbete och kollat på alla olika utrymmen och sådär. Så nu har det börjat bli mörkt, så att vi ska ut och göra i ordning stallet och sen börja plocka in hästarna och sen kanske ta och vila en liten stund, för jag är svinetröd. Sen så ska vi nog bara ha en chill kväll. En chill kväll på sängen. And it's Tuesday och vi ska iväg på painjump med den lilla hästen som vi har på träning. Det är bara 4 år. Den har inte varit här så länge och den har inte gjort så himla mycket och nu blev det mörkt. Så jag får stanna här. Så ni får följa med oss på en liten PNJ, så att säga. PNJump. Kolla vårt tillfälliga lyse då vi inte har haft elektriken ut och fixat med lyset än. Eftersom vi ska flytta så kommer vi inte heller prioritera det. Här är Niara, hon är 4 år. Det är inte vi som äger den. Hon är här på träning. Det här är det sista hon ska göra innan vintervilan. Ja, eller hur? Eller hur? Sött. Det obligatoriska när man åker med oss är guldskydden, eller guldbootsen. Just wanna dance, want a simple romance, nothing more, nothing less from you. The night then we leave when it's like nothing wrong, it's alright with you. No price, oh, no. No price, oh, no. No need, oh, no. So free. I don't care what you say, what you do, how you feel, as long as you can show me a good time. I don't need promises, honestly, no. Cat! Nu är vi hemma. Och det är faktiskt jättebra. I första klassen så var hon lite spänd. Vilket är förståeligt. Vänta lite. Vilket är ganska så förståeligt eftersom hon typ... Det är typ andra gången hon är ute så där. Oj, vänta, nu har ni immat igen här. Vänta lite. Mucho bättre. Nej, men första klassen så var hon lite spänd, så hon fick lite nedslag. Hon har lite svårt att hålla balansen när hon är spänd. Vilket är vanligt för 4-åringar. Men i andra klassen så tyckte jag att hon var jättefin. Så då hade hon bara nedslag på andra hinder som hon tappade balansen lite på. Nu... Nu så ska vi laga mat och sen så ska vi äta och sen så ska vi sova och imorgon åker jag till Stockholm. Yay! Till Stockholm för business meetings, så nu ska jag sätta mig på ett tåg. Det är ungefär 2,5 timmar in och sen så ska jag sitta där på möten i några timmar, ha möte med banken och lite sådana saker. Ja, så ni får hänga med. Hello, nu hoppar jag in i vloggen lite här. Gustav är i Stockholm och bad mig att filma lite här hemifrån, så jag tänkte att
självklart fick säga det. Jag ska alldeles strax åka till jobbet och ska ut och fodra nu, så vi kommer höras lite mer sen när jag kommer hem från jobbet. Girl, you should wear a name tag. Ni vicious presenter. Girl, you should wear a name tag. Yeah, yeah, yeah. Whoa. Let's go. Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still... Nu har jag slutat jobbat och nu ska jag in och handla på ICA. Jag hatar att handla när jag är själv. Älskar att handla tillsammans med Gustav. Ha! Gay! Men det är så tråkigt att handla själv för man har noll inspiration. Men som tur var så hade mamman i familjen där jag jobbar, hade mamman, hon höll på att laga mat. Och hon gjorde sån här eget pizzakit. Så då tänkte jag att pizza it is. Så nu ska jag in och handla. Och sen ska jag åka hem till Gustav, för han har kommit hem från Stockholm, hoppas jag. Ja, så det är planen. Vi ska laga pizza, äta. Och sen är det min tur att packa, för imorgon ska jag åka till Stockholm. För då är det Friends. Så jag stannar där till på lördag, så jag ska bara mysa med mamma. För vi har inte träffats på jättelänge. Så vi ska shoppa, äta mat. Vi ska äta på det här Chocomania på Mall of Scandinavia. Det jag har hört är jättebra. Med massa Nutella och grejer. Det tycker jag om. Men nu måste jag in och handla. Jag håller på att frysa ihjäl. I'm home! Och jag tror vi ska ta avsluta vloggen här. Jag hoppas att ni har tyckt det varit roligt att vara med. Tycker Sally. Ni får gärna gilla, dela, kommentera. But what you born in your, you gotta do it good. For too long. Yay! I give up. Yay!